Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag tänkte jag att vi skulle ha en batalj mellan två riktigt populära knivar i det riktiga budgetsortimentet. Det handlar om Mora Robust och Hultafors OK4. Knivarna det handlar om är alltså Morakniv Robust och Hultafors OK4. OK står ju för Autoknife. Båda knivar är typen hantverkarkniv, men lite större med lite bredare blad. Alltså ryggen på bladet är lite kraftigare. Båda knivarna är i kolstål. OK4 har japanskt SK5 kolstål och Robusten har Moras variant av 1095. Ganska jämförbara stål. Båda har plastantag med gummering på då, för bra grepp. Ungefär samma mått på båda, och vi tar väl lite bilder på spesar här. Vad som mer kan vara värt att nämna är väl att Morakniv är ju såklart gjorda i Sverige. Hultafors är ju ett svenskt märke, men knivarna görs väl i Kina, tror jag. De görs i alla fall inte i Sverige. Men ja, skulle kunna vara Taiwan också, men jag tror att det är Kina. Inget fel på kvaliteten, så egentligen spelar det ingen roll. Men visst, en liten extra bonuspoäng får väl Mora för att det är en svensk kniv. Storleksmässigt ligger de så här i handen. Jag har ganska normalt stora händer. Normalt stora händer. 10 tror jag i handskar. Funkar bra. Hultaforsen. Möjligen ett marginellt större grepp, men nej, det är svårt att säga. Gällande bladen så är de som sagt i kolstål. Behöver ju därför lite omsorg för att de inte ska rosta. Mora har sitt blankpolerade i vanlig ordning. Inte så blankt nu för det är skitigt. Men så är det i alla fall. Hultafors har ju den här svarta coatingen som ju skyddar lite mot rost och så. De har ju dessutom den här linjalen påmålad. Som man kan undra vad det ska vara till för. Vad jag har hört är det för att man ska kunna stoppa ner den i en kåsa eller någonting och mäta hur mycket innehåll, vätska eller vad man nu har. Om man satt siffrorna på ner i sådana fall, så det var väl inte så smart. Men ja, jag gissar att det mest är för att det ska se coolt ut. Ja, men det är väl vad det är. Det gör ju inget i alla fall. I övrigt så äggen är Scandi Grind på båda. Det är äkta Scandi Grind. Det ser ut som en micro bevel här, men det är bara att det är inte coating där. Det är således äkta Scandi Grind på båda. Kommer väl inte direkt rakbladsvassa direkt från fabrik. Det tycker jag inte de var helt okej, men ja. Gällande sliderna så kommer ju båda två i princip sådana här hantverksslider. Mora absolut. Sin vanliga hantverksslida. Inget märkvärdigt. Hårdplast. Den har ju den här lilla knoppen här som gör att man kan sätta flera knivar på varann. Vilket ju är fiffigt och bra. Men är väl mest för hantverkare som vill ha kanske lite olika. Någon liten kniv och en vanlig kniv. Annars är det för clip-on så här på bältet. Borde väl funka med knapp också. Jag har inte testat på dem än. Tämligen ordinär slida. Sitter dock bra och
funkar bra. Hultafors har också sin vanliga hantverksknivslida. Dock som synes med det här tillägget med en bältesloop i nylon. Gör ju att den sitter lite friare på bältet. Kan ju vara skönt när man är ute. Den har ju även en liten hållare för ett tändstål. Det ingår inget tändstål. Jag har bara satt dit ett från Hultafors här faktiskt. Men det är trevligt med plats för ett tändstål i alla fall. Eftersom den har en slipad rygg och således funkar hyfsat. Sitter också riktigt bra. Inga problem. Det är en tumramp. Det är som sagt en vanlig hantverkarslida. Så den går ju att sätta på knapp också. Den sitter ju på knapp här. Om man tar bort den här. Men ja, inget att skriva hem om, men trevliga. Och Hultafors är väl lite extra trevlig. Så den får väl ta poängen här. Ja, så sitter den. Här har jag satt det lite improviserad danglar, men ja. Gällande utseende så är det ju inte heller mycket att skriva hem om kanske. Båda har som sagt snarlika handtag. Hultafors är ju kanske känns lite roligare. Den känns lite mer skogskniv. Så ja. Hultafors tar hem den här poängen också. Mora, robust. Kliver riktigt fint. Likaså Hultafors som kanske till och med gör ett lite bättre jobb. Inga problem att klyva med någon av de här i alla fall om man håller sig till lite mindre vedträn. Mora robust. Helt okej när det kommer till täljning av feather sticks. Här tycker jag att
Hultafors OK4 ligger lite efter faktiskt. Det är svårt att få till de här riktigt fina. Matlagningsmässigt blir det lite klumpigt med Scandigrinden, men funkar rätt okej. Känns Hultaforsen kanske lite mer lättarbetad faktiskt. Det får man nog säga. Burkskinka, love it or hate it. Inga problem såklart. Jag har putsat lite fläskfilé med den här hemma också, eller med båda hemma, och det funkar helt okej. Inga större problem där heller faktiskt. Trots Scandigrind, och funkar bra. Vad lite det blev. När det kommer till använda tändstål så är det ju inte slipad rygg på Mora Robust, så den funkar inte för 5 öre. Ja, gällande den oslipade ryggen så kan man ju som sagt åtgärda det själv.
När det kommer till pris och prisvärdhet så ligger Mora Robust runt 100 igen för det mesta. Hultafors OK 4 ligger oftast runt 200 kronor. Jag hittar den för 145 tror jag. Det är riktigt kap. Och när det gäller prisvärdhet så hittar man den så lågt som jag gjorde, då är det helt klart värt tycker jag att köpa den här Hultaforsen för den skarpa ryggen och kanske lite roligare slidan. Den ser också lite roligare ut kanske om barnen eller något ska ha den. Det här är mer en hantverkskniv. Det här ser ut som något som är tänkt att ha i skogen. Så prisvärt så tycker jag nog att Hultaforsen vinner. Även om man köper den för 200. Drar man de billiga knivarna, man kan ju köra lite oförsiktigt mot stekpannan utan att få allt för dåligt samvete. Ja, Mora kniv Robust och Hultafors OK 4. Två riktigt trevliga knivar faktiskt. Framförallt med tanke på deras låga pris. De är ju riktigt prisvärda båda två. Lite förvånad blev jag kanske att OK 4 tog hem nästan allt. Moran var väl lite bättre i träbearbetning, det tycker jag nog. Men annars så var det väl Hultaforsen som hade överhanden. Men som sagt, båda två är väldigt prisvärda. Den här är lite billigare. Så. Gällande bladryggen som inte är slipad så kan man ju fixa det här själv ganska enkelt. Så kan man använda den till tändstål också. Yes! Och med de orden tackar jag för mig och hoppas att vi ses i skogen nästa gång igen. Nu ska jag äta lite och tänka mer på Hultafors seger. Hej! Helt okej om man gillar krispig potatis. Det var ganska bra.